Ta mig med på ett skepp gjort av glas. Det ligger i hamn med hissade segel. Vänta på klartecken efter lång tids karantän. Vattnet verkar koka, men det är fiskarna som andas. De väntar de med. Gälar som rör sig, finner en väg. Andas. Kapten har bett mig fråga dig om du är rädd. Resan kommer ta lång tid. Vi kanske aldrig når land igen. Hamnen och den lilla bukten som fått bära namnet längtan speglar sig i skeppet. Små fiskebostäder och handelspalats klamrar sig fast längs bergssluttningarna.